Hej, vad roligt att du har kikat in på den här videon. I dagens video så följer jag en av utmaningarna som Pysloteket hade. Och den utmaningen gick ut på att använda mönstrade papper och enfärgade papper på sitt alster. Så att jag väljer att använda mig lite grann av paper piecing. Och det kommer jag berätta vad det är i min video. Vill du stanna kvar här så är du jättegärna välkommen att göra det. Då får du klicka på prenumerationsknappen så att du inte missar några videos. Men nu kör vi igång! Då kommer jag till utmaningen som heter färgglatt mönstrat enfärgat, och då ska man inspireras av en bild och sen ska man skapa ett valfritt alster, och då ska minst 3 olika papper ingå och man ska ha med både mönstrat och enfärgat papper. Då är det liksom lite blått, det är grönt, det är rosa, orange och så är det lite blommigt och lite sådär. Det är inspirerat från Gudrun Sjödén, om man vet vem hon är. Så att jag hade tänkt använda mig av det här stämpelsättet som är nytt för mig. Som heter från Heffy Doodle. Som heter då Bedheads. Jag har Copic färg här som ni vet. Om ni undrar vad det är för något på fingrarna. Jo, då har jag tänkt göra som en scen med de här söta, och speciellt den här då. Som jag ska måla gul som Nalle Puh. Hade jag tänkt. Så då ska jag använda mig av de här stämplarna och göra som en scen. Och då var min tanke, här har jag färglagt dem med Copic och ska skära ut dem med min Scanning Cut. Som ni ser då så har jag ju missat liksom att färglägga det här och den. Jag ska inte ha de andra, utan det är den och pillerasken, böckerna och blomman som jag tänkte ha. Och då letade jag fram det här fina pappersättet från My Favorite Things, Bundles of Blossoms Pastel, och de är ju jättefina, så jag tog fram det här pappret som jag tänkte skulle vara inspirerat av bilden, och då funderar jag på att ha den i bakgrunden, så att jag har då ett cardstock i botten, sen så kommer jag skära till så att jag får som en tapet, hade jag tänkt, så jag kommer att skära här och jag kommer att skära av pappret här. Och sen så kommer jag göra som ett golv bara med mina Oxide. Så att jag liksom bara som en skuggning neråt, så det blir som ett golv. Och sen då har jag tänkt att jag ska placera de här utanpå här. Men det jag tänkte göra är att använda mig av paper piecing som det heter. För att få in de här mönsterpapperna och enfärgade papperna. Så jag tänkte ta enfärgat blått och ha på de här kuddarna här. Och det här pappret hade jag tänkt ha på den här stora kudden. Och det här blommiga, vackra på överkastet eller själva täcket. Och paper piecing, det betyder att man stämplar då med sin stämpel. Så man stämplar sängen till exempel på det här pappret. Och sen så klipper man bara ut den här delen. Och sen så kan man ta ut den delen och limma fast den här på sängen. Så det är det jag tänkte att vi skulle göra nu. Bara så att jag får kuddarna och överkastet. Om det inte är det här bra så kommer jag använda min Misty. Ja, men det här blir bra. Då får man med hela den. Perfekt. Då är alltså tanken att man ska kunna göra så här. Man lägger det här så man får liksom som ett överkast. Blev det där bra? Det tror jag blev bra. Och sen kan man ju lägga på skugga om man vill. Men där har vi den delen i alla fall. Men frågan om vi ska använda... Det var ganska gullig. Jag tror att vi tar ut den så får jag se om jag använder den. Eller om jag tar en annan färg sen. Då har vi den. Där. Det kan faktiskt bli bra eftersom det är som samma. Jag tror att jag ska köra på det. Men nu måste jag ju klippa ut ur ett annat papper. Så de här delarna kan vi slänga. Och de papperna hade jag här.
Den här tänkte jag skulle vara kudden. Jag tänker att då får vi stämpla kudden här igen. Jag har alltså tänkt att jag ska lägga överkastet så. Och sen kudden där. Och sen ha då björnen liggandes här i sängen. Och så tänkte jag ha enfärgat i... Jag tror jag ska ta gult eftersom jag har gult här. Så tar jag gula, en gul enfärgad bakgrund. Jag tror inte jag har någon orange här, va? Det skulle vara bra. I och för sig så har jag ju lite... Ska man ta rosa kanske? Jag hade tänkt att den här skulle vara bakgrunden på tapeten. Den här färgen. Men jag tror att vi tar rosa. Så tänkte jag att det skulle vara. Och sen ska jag då klippa ut den här med min Scanner Cut och skära ut den. Så den kommer att vara här sen. Och sen är jag då piller. Pillerburken. Böckerna, blomman och sen så har vi den här. Jag tror faktiskt att jag ska ha den här. Och sen kan man faktiskt inka in också om man vill. Lite grann som en skugga med vintage furu eller någonting. Så man får som en inramning lite grann på kanske överkastet här ner till eller någonting. Men ungefär så tänkte jag. Och så tänkte jag att det här skulle vara tapeten då. På kortet. Så jag tänkte att det kan vi ju fixa. Nu. Men i alla fall, så här är jag i alla fall tänkt. Och sen ska ju då vara golvet här nere. Och golvet har jag tänkt ha lite så här beige ton. Eftersom det är lite beige på bilden också. Så jag tänker kanske... wallpaper kanske blir tråkigt. Men kanske speckelägg. Antiglinen, den är ju den här färgen. Den tycker jag blir lite tråkig. Vi tar speckelägg för den är ju ändå lite blå. Och så börjar vi här ovanpå på det rosa pappret och så kör vi bara. Så här, så det blir som en kant upp till, men man, det fejdar ut liksom, ner mot kanten. Ska vi se hur den blev. Den var ganska bra. Då är min tanke då att jag ska ha de här, den här sängen här och göra liksom som en scen. Så att jag kommer att skära ut de här med min Scanner Cut. Mina stämpelmotiv här som jag har gått. Och då har jag också använt mig av Heffy Doodle Fantastic Painters. Och så har jag använt lite grann av den här och det här så det blir lite målartema eftersom hon pysslar. Tänkte det kan vara kul. Tänkte vi skulle ta speckled egg. Så att vi
täcke för eller till den jag öppnar här liksom. Så. Det kanske syns lite grann där, men jag tror inte det syns så väldigt mycket. Oj, jag ska ner lite grann. Sådär. Typ där. Ja, vi sätter den där. Så har jag svart runt om. Och så här blev det färdiga kortet. Jag har lagt glossy accent längst ner i vasen. På de här knopparna på sängbordet. På lampknappen. Och sen lite grann på penseln på sängen. Sen har jag också tagit en Copic-penna. Och gjort skugga under till på golvet under sängen. Så att det ser ut som att det verkligen står där. Och sen har jag gjort en egen kortbas i Basil-papper. I det här blåa, i den här blåa färgen. Men det var det jag hade att visa idag. Hoppas att du tyckte det var roligt att titta på videon. Och som jag sa i början, du får jättegärna stanna kvar och prenumerera på min kanal om du vill stötta mig. Annars så får jag önska dig en fortsatt fin dag och tack för att du har tittat. Ha det bra, hejdå!